Mät ut och markera den yta som ska stenläggas. För att ge stöd åt de plattor som hamnar ut med läggningens långsidor breddar du bärlagret med motsvarande en plattrad på vardera sida. Spänn snören längs ytterkanterna på ytans sluthöjd. Stenbeläggningar bör ha en lutning på minst 2 cm per meter. För att få utrymme för ett dränerande bärlager ska du gräva ut cirka 35 cm under snörets nivå om du ska anlägga en garageuppfart. Om du inte belastar beläggningen med en bil räcker det med cirka 25 cm. Det kan krävas att man gräver djupare om marken består av matjord, lera eller annat dåligt dränerande material. Kablar för el och telefoni ligger normalt på 40-70 cm djup. Vatten och avlopp ligger ofta på 70-140 cm djup. Lägg ut fiberduk i botten av urgrävningen. Den separerar bärlagret av stenkross från den kringliggande marken. Använd samkross som har en kornstorlek mellan 0-18 mm vid normal belastning. Bergkross med kornstorlek 0-35 mm används vid högre belastning. Packa bärlagret väl med vibratorplatta. Det ska bli en jämn yta, 3 cm under den nivån man ska lägga stenen på. Bärlagret ska ha samma lutning som den färdiga stenläggningen. Lägg ut ett 3 cm jämntjockt lager sättsand med kornstorlek 0-4 mm, så kallat stenmjöl. Packa ytan en gång med vibratorplatta. Placera ut 2-3 meter långa avdragsbanor av järnrör eller träläkt med cirka 2 meters mellanrum. Justera dem till rätt höjdnivå och lutning. Dra av överflödigt stenmjöl med en rätskiva. Och ta bort avdragsbanorna. Och fyll igen spåren. Betongsten varierar något i färg och ytskikt. Blanda därför löpande från flera pallar om du lägger en större yta. Ta stenen uppifrån och ner i pallen. Det gör att du får en naturlig färgskiftning i den färdiga stenläggningen. Använd en tumstock för att få cirka 3 mm fogbredd mellan alla stenar. Fogsand gör att stenarna inte ligger dikt an och skadar varandra vid rörelse i mark eller tryck ovanifrån. Fogen gör även att tryckbelastning fördelas ut jämnare, vilket ökar hela beläggningens bärighet och stabilitet. Betongsten kan läggas i många olika mönsterbilder. Förband är en av de vanligaste. Den är dessutom lättast att lägga. Kombinera olika färger på stenen för att på ett enkelt sätt skapa liv och ett personligt uttryck. Lägg hela sten i alla skift innan du börjar kapa för anpassning mot sidlinje, mönsterbilder eller fris. Såga med vinkelslip och kapskiva för sten och betong eller bryt dem med en stenklipp. Kapad sten ska alltid vara större än en tredjedel av ursprungligt mått. Små bitar överför belastning sämre. Därför bör kapad sten alltid ligga an mot hel sten. Det blir oftast snyggare att justera bredden på stenläggningen än att kapa flera sten. En fris kan höja helhetsintrycket på stenläggningen. Rama in med sten i samma eller annan färg runt den lagda ytan. Du kan även använda en kraftigare sten för att få en tydlig kantmarkering. Lägg ut fogsand och sopa den över hela ytan för att fylla alla fogar. Lämna kvar ett tunt lager sand på stenläggningen under 1-2 veckor. En del sand kommer att pressas ner i fogarna när ytan används, vilket ger beläggningen ytterligare stabilitet.
Komplettera årligen med mer sand på samma sätt för att säkerställa en lång livslängd på stenläggningen. Fyllda fogar ger dessutom mindre ogräs.